dig. Om du precis slog på tvn och lite smått förvånad så där, vet du, helt plötsligt kan få in TV1000 och inte är van att göra det, så kan jag meddela att allting är helt i sin ordning och lite till faktiskt. Det är nämligen så att vi har bestämt oss för att öppna för alla med kabel-tv och parabol så att ni kan få in TV1000. Och så har vi en helgslång filmfestival där det ska bli sammanlagt 60 timmar film. Och det vi precis såg, det var den första, nämligen A Few Good Men. Som ni säkert har sett har vi haft en stor annonskampanj där vi har letat efter nya ansikten till att presentera film. Och den andra ut idag, det är Sofia Tengvall från Ludvika. Jag kommer från Ludvika i Dalarna. Ja. Hej! Hej! Men du jobbar i Borlänge? Ja, ja. Gör jag. Med vad? Jag jobbar på en pub och restaurang, en skotsk sådan. Jag måste fråga, du kommer från Borlänge. Spelar du musik eller sjunger du? För det gör alla i Borlänge. Ja, det gör jag. Ja. Där ser man, jag visste väl det. Vi har ju Sator, Atomic Swing, ja. Stonecake. Det finns inget slut på det. Ja, vad sjunger du? Spelar du? Vad gör du? Jag spelar piano och sen sjunger jag. Vad spelar du för musik helst? Helst spelar jag antingen lugn, vemodig musik eller dansant. Du sa antingen eller, inget mellanting, nej. Inget trams. Nej. Nej. Så vet du att du har gått en medialinje? Ja, eller typ. Ja. En bit av det. Dramatiska institutet körde en bit av en mediakurs i Falun. Vad fick man läsa då? Då fick man läsa massmedia, största allmänhet. Film, tv, radio, journalistik. Kul, vilket var roligast? Film. Film, absolut. Det är ju passande. Yes. Du ska nämligen presentera en film här. Ja, och jag tänker presentera Falling Down med Michael Douglas i huvudrollen. Jag tror att de flesta av oss vet hur det känns att vara stressad och sitta fast i en bilkö och det rör sig inte en millimeter. Svetten bryter fram, man börjar trumma med fingrarna mot ratten, byter ihop käkarna, men ingenting händer. För huvudpersonen i filmen Falling Down, Mr. Defense, här mycket trovärdigt spelar av Michael Douglas, så stannar inte irritationen vid lite trummande mot ratten, utan för honom blir det droppen. Alla spärrar släpper och den i normala fall fullkomligt sansade och lugne Mr. Defense förvandlas och blir en våldsam, mördande hämnare som bara har fått nog av allting. Den här filmen kan man dels se som ett försök att förklara att även den vita medelklassen är ett offer för det massiva våldet i USA. Eller kanske som en ren satir om den sönderstressade storstadsmänniskan. När den här mycket omdiskuterade och hyllade filmen kom ut så väckte den enormt starka känslor i alla läger. Så ta några djupa andetag, luta er tillbaks, för här kommer Falling Down med Michael Douglas i huvudrollen. Nu börjar det bli riktigt sent här på fredagskvällen, men TV1000 håller fortfarande färgen. Det är ju TV1000s filmfestival som ni säkert redan vet vid det här laget. Vi har öppnat så att alla med kabel-tv eller parabol kan se TV1000 hela helgen. Och så dundrar vi på med sammanlagt 60 timmars film. Och så har vi då den rafflande finalen i tävlingen där vi söker efter nya presentatörer som ska presentera filmer. Och med mig här har jag Henrik. Med ett efternamn som man inte får uttala fel. Hur ska man uttala det rätt? Benetter är bäst uttalat. Benetter, inte Benetter. Nej. Nej. Tack. Och du, Henrik, gör någonting så märkligt som du säljer för... Ja, hur ska jag förklara? Jag säljer alltså information om aktuella tillverkningsuppdrag till mekaniska verkstäder runt om i Sverige. Exakt. Det låter mer komplicerat än vad det egentligen är. Det låter väldigt komplicerat. Mm. Henrik är alltså en av de 12 som har tagit sig till final som under den här helgen kommer sitta att presentera filmer lite då och då. Sen ser ni där hemma som får ringa och rösta på den du tycker är bäst. I Sverige ringer man ett nummer, i Norge ett och i Danmark ett. Och Henrik Jonäklen från Sverige. Ja. Ja. Mm. Sen så du lite teaterap också. De säger det. De säger det. Ja. Mm. Berätta för mig, vad gör du? Ja, när jag var yngre så spelade jag med i en engelsk pantomime på Lilla Folkan här i Stockholm. En engelsk pantomime? En engelsk pantomime. Varför skillnad på en engelsk pantomime och en engelsk pantomim? Ja, en engelsk pantomime så är det så att den manliga huvudrollen spelas av en kvinna och tvärtom. Så att det är inte att det är en massa rörelser och ansiktsuttryck utan ljud, utan det är parodi
på klassisk pjäs. Men då var du alltså kvinna? Nej, jag var så pass ung så jag spelade Sultanens son. Jaha, okej. Okay. Mm. Och så hade du gjort mer? Ja, jag har varit uppe och testat för ett program på en konkurrerande kanal. Ja, då pratar vi inte mer om det. Nej. Men du hade spelat med teater? Spelat med har jag gjort, ja. Inga så att säga officiella sammanhang på något vis, utan det är mest hobby sak när jag var lite yngre. Det har inte blivit så mycket sånt på senare tid tyvärr. Okay. Men som du nämnde själv så har du varit på lite olika uttagningar till tv-program, så du drömmer lite grann om att få jobba på tv? Det gör jag definitivt. Vad är det som lockar med det? Tycker du? Vad är det som lockar med det? Ja, nej, men jag älskar att synas. Jag, det är bara, jag vill ut och bli sedd och göra sånt som jag verkligen vill jobba med, och det är tv. För jag älskar film framförallt och tv. Men det finns inte en människa i det här landet som tittar mer på tv än vad jag gör. Så att, då är det jag vill jobba med. Så spelar du musik? Det är riktigt. Konstig musik? Konstig musik tycker du, ja. Du spelar inte på instrument i alla fall? Nej, det är på dator. Så att man kan säga att jag spelar alla instrument och inga. Utan det sköter allt på dator och det blir mest techno och syntmusik. Men chakalaka, techno? Mm, ja, typ lite ambient och sådär också. Gärna, man försöker i alla fall. Vad tyckte du om filmen som du ska presentera nu? Filmen jag ska presentera nu är spännande. Den är bra. Mycket bra. Mycket bra skådespeleri. Och klassisk Hollywood-thriller skulle jag vilja säga. Så man faktiskt inte riktigt vet hur den ska sluta. Okej, okay. Nu ska du få göra din första på, som det heter. Du ska få presentera en film i TV-tusen. Där kommer han, varsågod. Tack så mycket. Hedra Karlsson, hon verkar vara den perfekta hyresgästen. Hon är snäll, skötsam och lite tillbakadragen. För den unga karriärskvinnan Allison Jones tycks hon vara idealisk som extra inkomst nu när det är slut mellan Allison och hennes pojkvän. Kruxet är bara att Hedras mentala hälsa inte är riktigt som det ska. Ensam ung kvinna söker i en riktig nagelbitar-thriller. I huvudrollerna ser vi de nya stjärnskotten Bridget Fonda och Jennifer Jason Leigh. Mycket nöje!